Hej, det här är Björn Blixt på Kranman. Vi kommer göra en filmserie där vi går igenom alla våra ATV-vagnar och dess funktioner. If you don't speak Swedish, we will make an English translation below. Vi kommer börja med att gå igenom T2000 EX som står bakom mig. Den har många funktioner såsom 4 hastigheter på drivningen, elhydraulisk ramstyrning, belysning, möjlighet till 4,6 meter lång kran, lastförmåga på 2000 kilo, hydrauliskt flyttbar boggy, upp till 5 lastbankar med vagnsförlängningen och självklart så passar våra risflak, risgripar, tippflak, gripskåpor med mera på vagnen. Alla Kranmans drivvagnar har frilägesventil i standard. Det innebär att om du bromsar med fyrhjulingen så slutar vagnen att driva. Kranman T2000 EX är standardutrustad med en Honda GX 390 motor med elstart på 11,7 hästkrafter. Vagnen har bromsventil i standard. Det fungerar så att när du bromsar med fyrhjulingen så kopplas bromsventilen in automatiskt. Bromsventilen bromsar via rullarna så de måste vara nere. När man bromsar styr en elventil oljan genom en ställbar nålventil som kan regleras med denna ratten. Det gör att du kan ställa att vagnen inte får gå fortare än till exempel 3 km i timmen när du bromsar med fyrhjulingen. På motorn sitter en instrumentpanel med funktioner till ramstyrning, hög- och lågväxel, dubbelpump, gas, elstart lättåtkomligt. Säkringarna och reläerna sitter på sidan av panelen. Det unika med T2000 EX är den hydrauliska flyttbara boggen. Det gör att man kan skjuta mittpartiet på vagnen 56 cm fram och tillbaks för att ändra kultrycket på fyrhjulingen. Har du en gång haft ramstyrning så vill det inte vara utan det. När du backar så kan du svänga med vagnen utan att svänga med fyrhjulingen. Samt att när du svänger med fyrhjulingen och kör ut ramstyrningen så spårar vagnen i stort sett fyrhjulingen. Ramstyrningen på T2000 EX är elhydraulisk. Det innebär att det sitter en 12 volt elhydraulisk pump bak i vagnen. Fördelarna med eget system är att ramstyrningen inte påverkar drivningen när den används. Samt att du inte behöver igång bränsleaggregatet för att använda ramstyrningen. Standard sitter i en 3,5 meters lång kran. Det finns även möjlighet att välja till M36 Pro-seriekranen på 4,6 meter som sitter på denna vagnen bakom mig. Förutom den extra räckvidden på M36-kranen så lyfter den 280 kg på 3 meter inklusive grip och rotator. Den har 4-punkts komfortled vilken är jämnare hastighet på vipprörelsen, starkare och lugnare sväng. Slangarna sitter monterade under skydd uppe på kranen samt igenom komfortleden. Belysning i kranspetsen samt ett snabbt utskjut. Vi får ofta frågan om vad krandämpare är. Det är en ackumulator som sitter på sväng och lyft. Det fungerar på samma sätt som en lastdämpare till en traktor. En ackumulator är en behållare med en del gas och den andra delen olja. När du svänger så går en del av oljan in i ackumulatorn på grund av att gasen komprimeras och inte vätskan och den andra delen till svängen tills ackumulatorn är uppe i tryck. Samma när du släpper spaken, då får du en mjukare start och stopp på svängen. Lyften fungerar på samma sätt. En fördel till med krandämpare på lyften det är att när du släpper taget om virket så lyfts kranen upp lite grann på grund av den lagrade energin i ackumulatorn, vilket medför att virket rullar ut jämnare. Vilket ventilpaket man väljer är väldigt personligt. Det beror på vad man är van vid. Är man förstagångsanvändare kan det vara lättare att lära sig tvåspak. Väljer man till funktionerna El-on-off som finns i tvåspakspaketet kan man köra alla funktioner utan att behöva släppa spakarna. Detta eftersom funktionerna till grip och utskjut sitter i små knappar i toppen på spakarna. En annan fördel med tvåspak är att det är lättare att ha tjockare handskar på sig. Nedan så visar ventilpaketerna. Flerspak, då har du en spak till respektive funktion. Tvåspaks mekanisk, då har du 2 koordinatspakar till lyft, sväng, vipp och rotator.
samt 2 separata spakar till grip och utskjut. Tvåspak elon-off, då har du 2 koordinatspakar till sväng, lyft, vipp och rotator samt 2 knappar till grip och utskjut. De korta spakarna är till stödbenen på alla ventilpaketen. Vår hydraulvinsch HV500 är ett användbart tillval. Vinschen är 3 gånger så snabb jämfört med en elvinsch och har en dragkraft på 800 kg. Självklart så är den radiostyrd. Det är det perfekta hjälpmedlet om du vill köra vindfällor som har hängt sig. Du kan även spara mycket tid. Även fast det går att köra dit och lyfta på det med kranen så kan det i många fall gå betydligt fortare att hoppa av fyrhjulingen och vinscha de metrarna som fattas. Vagnen har 2 hastigheter i standard och 4 som tillval. Det som möjliggör att man kan ha hög- och lågväxel i vagnen är att man har 2 hydraulmotorer som man kör i serie eller parallellt. Så här ser X-växeln ut i T2000 EX. På högväxel så körs hydraulmotorerna i serie. Det vill säga att all olja måste först gå in i den ena motorn och sen vidare till den andra. På lågväxel kör motorerna parallellt. Det innebär att det blir som en T-koppling på hydraulledningarna. Hälften av oljan till ena motorn och hälften till andra. Denna principen har många vagnar på marknaden. Det som gör Flexdrive X drivsystem unikt är att vi har valt att utveckla en gjuten växel med 2 separata anslutningar till drivmotorerna. Detta medför att båda hydraulmotorerna driver på samma axel och måste hålla samma hastighet. Med denna lösningen blir vagnen alltid 100% diffad, även på lågväxeln. Om man jämför med andra vagnar på marknaden med hög- och lågväxel sitter det en hydraulmotor ute i vardera boggipar. Då blir motorerna helt oberoende av varandra. Med denna lösningen så blir vagnen helt odiffad på lågväxeln. Vi tar ett exempel hur det kan bli på lågväxeln utan Flexdrive X drivsystem. Du står på en isfläck med vagnen eller att vagnen har hängt sig på en stubbe med ena boggiparet. Det andra boggiparet har bra fäste. Då snurrar det boggiparet som inte har fäste dubbelt så fort, för oljan tar lättaste vägen. Om du istället tar Flexdrive X drivsystem så går all kraft över till det hjulparet som har fäste och du som förare passerar hindret utan problem. Vi kommer ha en länk ner i beskrivningen samt i slutet av filmen om du är intresserad av att se hur det kan bli utan Flexdrive X drivsystem. En till stor fördel med Flexdrive X drivsystem är att det går band på vagnen samt att man kan köra med rullarna i och ur. Detta tack vare att hydraulmotorerna sitter väl skyddade inne i mitten av vagnen och inte hamnar i vägen för banden. Vi har både stålband och plastband som tillval till vagnen. Anledningen varför vi ej erbjuder hög- och lågväxel på T1750 och T1710 där vi istället har valt att ta fram en enklare konstruktion med en hydraulmotor i vardera boggipar. På dessa vagnar körs drivmotorerna alltid i serie, det vill säga 100% diffad. Där har vi istället valt att ha dubbelpump som tillvalt för att få 2 hastigheter på vagnen som inte påverkar terrängegenskaperna. Vagnen har 3 bankar med 6 stakar i standard med möjlighet till 4 bankar. Du får välja mellan vridbara stakar eller skotarbankar. För transport av längre virke så finns en vagnsförlängning på 40 cm. Har man vagnsförlängningen så finns det plats för 5 bankar. En fråga vi ofta får är om man kan köra 5,5 meter långa stockar på våra vagnar. Vårt svar är självklart, men det kräver lite mer planering. Kan man hålla sig till längder på 4,6 meter så går det betydligt lättare. Dubbelpump gör att du kan ha 4 hastigheter på drivningen. Den aktiveras med en återfjärrande strömbrytare på instrumentpanelen eller på styret. Det som händer är att en extra pump kopplas in och ökar flödet med 60%, vilket ökar hastigheten lika mycket på respektive hög- och lågväxel. Det som får tänka på när flödet ökar är att kraftuttaget ur motorn ökar lika mycket. När motorn börjar gå tungt så får man släppa knappen och låta motorn gå ner på standardpumpen. Dubbelpumpen är väldigt användbar i planare partier i skogen när man temporärt vill öka hastigheten lite grann.
När du köper en Kramann ATV-vagn är det inte bara en timmervagn. Vi har tippflock och olika modeller som lyfts på med kranen, gripskopor för att lasta lösa massor eller dikesrensning. Ska du köra ris så har vi risflak, risrede samt risgrip för att optimera din vagn för din arbetsuppgift. Gillar ni filmen så tryck på gilla-knappen och prenumerera-knappen så får ni meddela nästa gång vi lägger upp en film. Har ni några funderingar så skriv det gärna nere i kommentarsfältet. Tills dess så får ni ha så bra så syns vi snart nästa gång.